Hey, welcome to the video of my YouTube channel. I thought that I would show you August mukbang. The fact that I have got, hallon. Vi är lite så hårda och kommer ut ur frysen. Vilket vi myser ner lite grann. Det är vanlig yoghurt. Ja. Vi testar att köra så här gör vi. Det kan jag göra så gott. Hej, hallå, nu är det så kul. Den var rolig med den rosa färgen. Den är rosa. Jag kan ta lite mer sånt. Det är hallån som gör att den blir rosa. Ja. Vad händer idag då? Ja, skriva det av en. Sen kan man välja ta då yoghurt och någon annan bär. Man kan kanske ta blåbär, jordgubbar och så vidare idag. Men nu valde jag så här enkelt. Som sagt. Det är gott faktiskt med jag. Vad är din favoritfrukost? Sen kan man ha macka till mig också. Man kan dricka den i bricka också, men i givet så då. Ja. Då har vi mål. Ja. Ja. Det var för min lilla. Vad ska man säga? Fokus. Yoghurt. Men hoppas att ni gillar videon. Glöm inte att like, kommentera, prenumerera och subscribe på kanalen. Så hörs vi i nästa video.